Men är det lurarna som det är helt hög? Det är hög volym i lurarna, eller? Nej, jag tror det är för att du är fulla. Nej, men det har varit det hela tiden. Men jag tror att det är för att du är fulla. Okej. Ska vi ta om allt här då? Ja. Vi snackar bara skit ändå. Okej, nu är vi... Det här är försök två då. Det passar ju på något sätt bra. Jag menar, den här idén börjar ju fallera lite. Är det inte tur att jag bara... Att du såg det? Du, jag hade suttit i ett podcastavsnitt alltså. Okej, hej och välkommen till Alla goda ting i tre. Så här är saken, vi har redan spelat in i 9 minuter. Och då säger Jonsson, vänta nu, det är någon mix som inte spelar in. Och det var Kulans. Och varför spelar den inte in? Det kan vi ta och förklara på en gång till kanske. Ja, det är för att vi är fulla. Eller det är bara ja, det. Jag tror det. Precis. Nu fick vi dock inte mer där när vi öppnar ölen. Skitsamma. Som då skulle introducera det här avsnittet. På grund av att det är just det avsnittet. Där vi dricker öl. Just det. Alkohol. Ja, jag har hamnat in på Svanströms VVS. VVS? Alltså Svanströms VVF. Vad är det VVS är för sig. Det är en jävla YouTube-kanal legit. Där de kommer hem till folk och gör om, alltså bygger, då är det rör liksom. Ja, VVS, det är rör. Ja, precis. Rörmokare. Så de bygger om alltså toaletter oftast. Ja. Liksom. Eller det luktar bajs i någon brunn liksom. Men det är dock aslegit alltså. Vadå, men är, som alla snickan eller vadå? Nej, men det är bara för det är så jävla, jag älskar det lingot. Jag älskar knegarlingot. Nej, vad fan är du vet? Vad fan roffer? Drången mer ringer på det. Ja, exakt. Ja, vad fan. Och sen gör de lite tv av det också. Det är nice tycker jag. Ja. Det är så här, de kommer hem till någon och så bara... Nej, hela jävla brunnen har ju för fan läckt ur. Har ju runnit ur brunnen så det luktar ju bajs i fan, hela köket. Ja, det luktar bajs. River, det var fan. Ja, vi måste riva om och dra nya V-ringar. Det är bara dra väl skiten alltså. Det är ett helt nytt system. Så kommer de med så äckliga termer som ingen vet vad det är. Bara, det är 1.2 läckage här. Men det helvete. Känns så sexigt när de gör det. Eller det är sexigt. Det är sexigt. Man bara, mm. Det är sexigt. Ja, det är sexigt. Känns, där kan man verkligen visa sin alltså, professionalism. Professionalism. Om man säger så. Om det finns ett sånt ord. Ja, professionalism. Professionalism. Men där kan vi bara gå in på lite mer snickare temat. Jag älskar det innan vi bara. Jag älskar det också. Så här, för kolla, jag var hos farsan. Alltså alla hantverkare som lyssnar på oss här nu. Ja, kärlek till er. Vi älskar er. Ja, alltså all jävla respekt till er alltså. Men jag var hos farsan för ett tag sedan. Och sen så hade han en snickare hemma hos sig. Och han började älska. Ja, men fan. Du älskar han. Ja, men jag tror jag älskar han lite. För det, och det händer så här. I början var det verkligen så här. För jag satt med mest i soffan och fan rita på min iPad liksom. Och jag orkade inte dels hålla på och snacka med någon. Men var det nu eller? Ja, alltså nu, för en vecka sedan liksom. Så hemma hos farsan och bara satt och softa. Och sen så du har en snickare hemma. Och du vet, om du lyssnar nu så det här är mitt nummer. Men vänta, varför? Vad är det? Vad gör farsan nu? Jo, han har fått en idé. Han har ju smält upp ni vet matbordet som man har i det här är ju, ja, man kan ju också gå in och kolla planlösningen. Det går ju väldigt många videos. Alltså jag, det går hemma hos Kulans pappa just. Om det är någonstans jag vet exakt vad det enda jävla utrymme i hela huset. Och mesta är filmat också. Ja, exakt. Om ni vill veta exakt vad jag snackar om så kan ni gå in och kolla. Ja. Men du vet, han har ett matbord och sen så precis vid matbordet så är det en sån här stor tavla har han haft. Ja, den här stora röda liksom, eller? Ja, exakt. Ja, just det. Och den har han bara tagit bort nu så han smält in tre stora så här, stora vin, vet du det, kylskåp eller vad man säger. Oh, jävlar. Ja, vinkylar. Vinkylar. Han har det. Ja, skit. Ja, det är alltså tre stycken. Tre stycken. Det är lite en vinkyl. Nej, stor, alltså det är stora. Det täcker hela väggen. Ja, men en vinkällare fast det är inte en källare. Ja, exakt. Jävlar vad schysst. Ja, det är skit. Det blev hur bra som helst. Men du har ju en stått där och håller på och byggt upp eller har smält upp väggen och grejer. Och du, det är det där snacket alltså. Jag älskar det. Du vet såhär bara fan... Hörde jag kaffemaskinen? Wow, jävlar. Det är så jävla skönt. Det är sånt lingo alltså, jag lovar. Och jag bara satt där och njöt så här, bara, oh. Det är så jävla fint alltså. Det är, nej men alltså, det är helt sjukt. Ja, det är nog det är jag blir så jävla, jag blir tagen av så här riktiga jävla. Nej men riktiga jävla knegare. Jag tycker det är så jävla nice alltså. Ja, för de har ju något lingo och det är det är mysigt. Men jag alltså jag är också så här, jag är så jävla fan besviken på något sätt att jag inte är så.
Nej men alltså förstår du. Men kan man vara så? Föds man blir, så? Man blir så. Jag fick lära mig lite av det här. Okay. Faktiskt, jag var på lite studiebesök kan man säga i... Fan var det? Förra helgen. Mm-hmm. Så var jag ute på, var käkade födelsedagsmiddag med en vän till mig och hela hans, eller lite av hans firma. Mm-hmm. Och de är ju bara solgrabbarna kallas de. Och jag bara, vad är det? Jag tänkte så direkt såhär, okej, de jobbar med någon solarie liksom. Ja, solarie. Men nej, de jobbar med att sätta upp solpaneler. Mm-hmm. Och de jobbar ju tajt med hela snickeribranschen liksom. Och det var, och då så pratade vi lite om det, du vet, så här, för de, några av dem snackade lite, ja, det vet ändå lite skönt liksom. Och det är också lite inom så här byggsvängen att alla olika, de är de olika grupperna, det är så här målarna, det är VVS:arna, det är byggarna, mm. och alla, du vet, det är alltid de andras fel. Mm. Alltså, jävla plattläggarna, fan, man tog sin jävla tid på sig, så det går fan inte att få upp skiten. och så hade han, du vet, det blir lite så här, men så kommer man in, man börjar jobba där. Och så kommer man där helt, man pratar som en vanlig människa liksom. Och så, du vet, står det någon jävla roffer där med stor jävla mage liksom, och du vet, han stinker är... sprit igen också. Ja men exakt, han har ju krökat kvällen. Ja, det är antagligen alltså, det, var... men han har, ja, men det känns som att han har några långburk i ryggen kan, som han har absolut. På sig. Ja, efter jobbet så har han några långburkar. Han har krökat kvällen innan liksom, har han. Och käkat frugans mat liksom, och käkat frugans trosor. Du är just naskig. Nej men det är bara Nej men spontant så ska jag också säga lite frugans trosor. Säkert också. Ja men du vet, och så kommer man där, och så ser man han, och han har sån jävla pondus, och han bara säger åt dem, de jävla målar jävlarna bara, och du vet, det är så jävla konstig attityd, och det är liksom. Men det blir lite som att joina militären också, kan jag tänka mig. Alltså det blir ju ett community på det absolut. Sättet att alla beter sig så, då blir man ju, man blir moldad efter alltså hela snickarhärvan. Men, men jag har fått en sån jävla, jag vet inte, jag har fått en sån jävla, jag tycker det är så jävla nice, och det blir bara för varje år så tycker jag typ att det är mer nice med hela, jag säger lite, jag, det är faktiskt en grej som jag tänkte på förut. Ni vet så här fantomsmärtor som man kan ha, om man typ har amputerat ett ben, så kan man få så här fantomsmärtor i benet liksom, som inte finns där längre. Jag har ju känt lite att jag haft så här, Snickande. Men alltså typ som en så här, inte smärtor, men att jag haft fantomkänslor för en ölmage. Nej men att så här, du tror att du har en ölmage. Nej, du vill ha en. Ja men nej, men det handlar inte ens om att jag vill ha en, utan det handlar om att det känns ibland som att jag har en. Förstår du? Och sen så, nej men det, och det är helt sjukt. Och jag är ju smal som en jävla pinne liksom. Mm. Men att det är så här, ibland så kan jag vet inte, jag kan bara få en typ så här, när jag bara känner mig lite, när jag bara känner mig jävligt skön liksom. Ja, när du har pondus, när du känner att du har pondus, då har jag en bärsmage och kan bli så här att jag typ känner på min mage och det känns som att jag har en stor mage. Det är skitskumt. Okej. Ja, jävlar. Så ni förstår lite vad jag menar med den grejen. Jag har aldrig känt det, men jag kan förstå. Jag fattar det. Ja, du vill ändå kunna, du vet, du lägger handen på ett speciellt ställe. Ja. Men då som sjunker in. Det, du ville ha en öl, alltså mage. Ja, du ville mötas, alltså få lite halvvägs i alla fall. Men det kan också nästan kännas som att när jag känner det, att jag faktiskt har en ölmage. Ja, sjukt nog alltså. Ja, du kan ändå, du visualiserar det. Ja, lite. Du möter den. Ja. Nej men jag tycker det ändå så här. Men kan inte ni känna lite så här, ändå lite, att ni skulle vilja ha en ölmage? Lite grann? Nej, det skulle jag nog inte alls känna. Inte på något sätt? Inte just nu liksom. Nej, absolut inte nu. Inte på något sätt. Men okej, vänta, om jag verkligen jobbar mig djupt i vad du säger. Ja, absolut. Det är kanske lite karaktär att faktiskt ha en liten ölmage. Jo, absolut. Alltså man kan ju, man ownar ju upp till det. Men skit i att vara så här, mot någon sorts status så fort man har en ölmage. Då har man ju, ja men bland grabbarna, alltså så här, om man tänker, för att ja men vad fan, på senaste tiden jag har legat jävligt lågt alltså på kvinnofronten liksom så. Alltså jag just nu, jag ser det här lite som, det är med allt med corona och så där också nu, men jag ser det här lite som,
jag vet inte, jag tar bara lite tid att bara fokusera på mig själv. Ja. Och då har jag börjat tänka på lite andra grejer liksom. Exempelvis om att vilja nöll mage. Ja, det är fint ju en sån. Ja, men alltså, du vill bara vara kvar i samma position. Ja, men det är lite så här nu, jag har ju skaffat mustasch och lite sånt också. Och det är en del av hela den här. Men då är det mer utseendemässigt i så fall. Eller det är kanske bara det. Alltså mer att det hade passat in mustasch då. Ja, tänker du att det är... Ja, men det hade passat in mustasch. Det går fan all in med det alltså för... Ja, men jag vet inte, jag tycker det känns mysigt så här. Jag tycker det känns, jag vet inte, för jag vill, jag gillar den här mysiga vibben.